för nu bryter vi in med ett telegram som har kommit in alldeles nyss. Och det handlar om att mannen som knivskars i Alvesta under gårdags eftermiddagen, han har nu avlidit på sjukhus. Det här meddelade då sjukhuset i Växjö tidigt under morgonen. Och polisen man utreder nu den här händelsen som mord alternativt dråp. Det handlar om att under gårdagen då så attackerades en man på ett utbildningscenter för vuxna i Alvesta. Mannen attackerades med kniv av en yngre gärningsman och fick då livshotande skador som bedömdes som kritiska och han fördes till sjukhus i Växjö för omedelbar vård. Men idag alltså har vi fått beskedet om att mannen har avlidit av sina skador och polisen kunde ju då under gårdagen redan under förmiddagen gripa en yngre man alltså som misstänkt för det här dådet. Det här larmet kom in vid tjugo ungefär om en grov misshandel då i Alvesta som visade sig vara en, en yngre man som då attackerat en annan man med någon form av stickföremål som har beskrivits då av vittnen som en stor kniv. Och skadorna som den här äldre mannen ådrog sig är alltså så allvarliga att han idag har då bekräftats avliden ifrån sjukhuset i Växjö nu under morgonen.